spela. Här har du Henning. Så är det Vilgot. Det första vi ska träna på idag är att nicka. Du kanske ska ta bort hjälmen. Nej, du kan göra ont i huvudet då. Okej. Okay. Vi får köra så här. Vi går inte steg för steg. Okej. Okay. Tänk att en boll kommer. Och sen ska du kolla på den och nicka med pannan. Och gör utan en boll. Men det gör ont ju! Utan boll. Hoppa upp bara sådär. Ja, och sen kan du testa att kasta bollen åt dig. Åh, cool. Då är jag där. Jag får inget bra med den här bollen. Jävla tjagiska boll! Okej. Nu kan vi testa och göra köpte det för 5 år. Jag tänkte hela den där lilla.